Varning! I fredags, då jag egentligen skulle ladda upp det här avsnittet, så blockerades det direkt över hela världen efter att det hade publicerats. Och då var jag inte hemma, så jag kunde inte göra något åt det. Men när jag var hemma igen så insåg jag att jag kanske inte skulle lägga upp copyright-skyddat material på flera månader. Så jag måste tyvärr täcka över alla cutscenes med den här bilden. Men om det är så att ni ändå vill se cutscenesen på bild, så rekommenderar jag att titta på andras gameplays på detta spelet. Men bara så ni vet, så ser det ut nu och vi ska redan börja. Okej, jag är tillbaka nu. Och nu ska vi ta och dra i den här, hissar jag på. Här ser det som en pressure plate, men det är det inte. Och det är en hiss som är seg. Så. Okej. Nu är det tummens tur. Kom upp, tumme. Tummen menar jag, inte tumme. Det vill han inte bli kallad. Jag tror att jag måste borra här. Oscar alltså. Så. Emmet, det är frontfiguren för Lego Movie. Och jag är alltid frontfigur. Om det gäller någonting. Det där är en bad cop chair, så den kanske inte går att förstöra. Nej, fan. Nej men, fan, jag hann inte med, så, jo. Undrar vad det är för laserstrål, oh, men asså. Undrar vad det är för laserstrålar där uppe. Är det laserstrålar? Ja, det är det. Så. Och där är en spak. Jaha, men det var bara att vi skulle öppna en dörr. Men då kommer vi ändå vidare. Och så hör man den här musiken. Och så är det endast jag och tummen här. Senaste gången jag hörde den här musiken, då var det ju samma sak. Det var faktiskt i kapitel 2 i den här serien. För 13 månader sedan. Det känns som att det inte alls var 13 månader sedan som det spelades in. Tiden har gått så fort eftersom jag är så aktiv på YouTube. Men det är så det är. Jag ska inte någonstans, men jag vill ta de här stadsen. Så, där var jag färdig. Oj, om Tassa var här och kunde förstöra det. Jag glömde faktiskt säga det förra avsnittet att Tassa är faktiskt bättre än Greta, men sämre än Alma. Alltså, jag sa faktiskt aldrig att det fanns 10 tjejer som jag älskade. Efter att jag började kolla på Melissa och innan Tassa hade sagt att hon var en kille. Jag sa faktiskt aldrig att det fanns faktiskt 10 tjejer som jag älskade. Jag sa bara att det fanns 9 styckna som alltså fanns på riktigt. Varav 8 var folk som jag kände. Och så är det fortfarande. Men vilka det här är så ska inte säga någonting om nu för tiden. Det här har jag lovat mig själv. Jag ska inte säga någonting om kärlek eller sånt
enligt de tjejerna som jag verkligen gillar på 10 av 10. Nej, jag skulle inte byta. Han tar fram sin skiftnyckel och springer runt med den om han är väldigt nära. Vad är det här? Tummen, du är en master builder. Jag tror det där är bara free play activity. Bort med det. Här krymlade jag av såna här. Put the thing on the thing. Det är alltså put the piece of resistance on the craggle. We'd like to invest in your company and weapon to control the universe. Sounds super sweet, I must say. It is indeed super sweet. Cool. What kind of sound system does it have? Sound system? Well, I mean, we have an iPod shuffle. Wait a second. iPod? You're telling me that you have a machine to control the universe and you can't listen to tunes and surround sounds? Embarrassing. I mean, we need to get that done. You I sense. Want eastbound speakers. Great call. Okay, 6 minutes. Vad är the Craggalizer? Come on, fellow robot. We must find the instructions. What? Oh, yes, we must find the instructions because we are robots. Alltså, jag måste bara varna er att de här rösterna som Emmett och Wildstyle gör just nu när de försöker vara utklädda till robotar är ganska pinsamma. Men om ni tycker de är pinsamma, försök leva ut. Det ska jag också göra. Men, wow, det var många robotar här. Varför är de byggarbetsklädda? Vilket vent? Vad betyder vent nu igen? När de står stilla så står de helt blickstilla ut. Då står de helt blickstilla. Ingen chans i världen att jag kommer förbi dem här. Ingen chans i världen. Tumman. Du får ta och göra det här. Nej, vi förstör de här grejerna först. Innan jag gör det som vi ska göra. Där är en knapp. Det är barriärer, osynliga barriärer för de här. Vi måste ha en biljett, eller vad det där är. Nej, ID-kort heter det.
Jag har sagt biljett åt det där hela tiden, men det är faktiskt ID-kort. Jag har sagt fel hela tiden. Till och med i Legacy Undercover. Så kanske jag har sagt att det där är biljett offentligt på YouTube, men det är ingen biljett, det är ett ID-kort. Jag måste komma ihåg det. Vad är det här? Tumman, ta några foton. Oh. Ja, jag tror jag behöver en sak till. Där är ett stad. Så. Oj, jag kunde precis göra det som den hissen till vänster gjorde. Jag vill göra det precis exakt rätt ton. Däremot har jag inte samma dynamik som hissen, men jag gör det exakt samma ton. Vänta, har jag... Nej, vad... Hur fan får man... Jaha, där! Okej. Okay. Då inserade vi det. Och det där var faktiskt ingen knapp. Jag sa fel där också. Men det var bara en knappsymbol. En sån där symbol som man kan stå på och trycka A på. Okej, okay. Här har vi en gammal TV, en trasig bil. Shit, det här påminner mig om någonting i Lego City Undercover på skrotgården. Car Crusher! Ja, det står en bil, så vi ska krossa den. Oj, vad mycket pieces. Wow! Nu ska vi krossa bilen. Men vissa saker kan vara. Men de drar med sig. Nu ska vi se. Oh man, that model is a classic. Now that is what I call a compact car. Ooh, I can use it to get up onto that pile of junk. Och en grej till här. Vad var det där tjocka? Wow, det är en ny TV med... Where are my pants? Det är en kille som inte har några byxor på sig. Jaha, nu har vi gjort en ny TV med högtalare på båda sidorna och sex stycken biosittplatser. Okej, okay, men aha, nu kan vi gå vidare här. Så. Oj, jag missade de två. Jaja. Skitsamma. Så varenda gång jag... Varenda gång jag har försökt säga skitsamma så har jag alltid sagt skit i det. Min hjärna vändas lite, men nu sa jag det. Yeah. Alltså, det är bra om ni faller ut, för då dör ni lättare. Så. Nu är den borta också. Alltså, vad är det där? Vad är det? Det ser ut som att det är ett huvud som får en idé. Får man inte ha några idéer? Eller så ser det till och med ut som en bonde i schack. Att man inte får spela schack här inne eller något. För varför skulle man just inte ha bönder endast? Ja, skitsamma. Vi skiter i den där skylten. Den tar vi bort. Okej, en till sån skylt. Borra, Oscar!
Okej, här har vi en grej. Så. Okej. I can't open this door. I'll see what I can do from the other side. I can open this door. Thank you. Just get the next page. I don't know how long I can keep this voice up. Det där ska du inte säga. Du ska inte säga högt hur länge du kan behålla den där rösten. Då vet ju folk att det inte är din riktiga röst. Det är meningen att de ska tro att det är din riktiga. Jag förstår att det är jobbigt, men du ska inte säga vad du tycker. Då avslöjar du det. Okej. Do we get over to the other chute? Tummen! Nu ska du upp här. Jag hoppar inte genom de där, för det är ganska jobbigt och då kanske jag ramlar. Oj, de också. Så. Det ser fult ut annars. I alla fall om de försvinner. Okej, då. Is impressive, but I don't think I can do that. Fine, just give me a minute. Den där och så den. Thank you. Just get the last page so we can build the subwoofer and get out of here. You seem very annoyed for a robot. Very annoyed. Åh, du är verkligen annoyed. Jag håller med dig, Emmet. What? Hur kan de fortsätta jobba? Vi har förstört alla grejer. Eller jag bara. Wildstyle. Eller tummen förstör inget. Tummen, den här kan bara du förstöra. Vi kan inte slå dem heller. Vi ska borra här. Wow, vad snett jag står. Shit. Oj, nu har de upptäckt oss. Okej. Oscar. En stor högtalare. Varför var det en oljekanna där nere? Längst ner. Oh yeah. Who are you two? We are transferred from downstairs. Your robot voice sounds an awful lot like a human voice. Give me a break. I've never been a robot before. What do you mean? You have always been a robot. No, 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 no. Do not listen to her. Imposters! Do something wildstyle, we can't handle them all! Jävlar, nej! Vad har vi gjort nu? Vi har avslöjat oss själva. Som att vi inte är robotar. Och vi ser heller inte ut som dem. Och så en tjock grej. Oj. What? Ska vi dansa igen? Som i första kapitlet. Get ready. Awesome. Mm-hmm.
Jag försökte kompa som på basen där. Jag vet exakt hur den här går. Good, inga. Cool, inga. En awesomes. Nej, nej, jag fick byxorna. Om jag inte hade kört 9 av 9 som stod där, hade jag undvikit dem då? Jaha, nu fattar jag. Det där var vänten. The Craggle. You said I was talented and important. That was the first time anyone had ever really told me that. And it made me want to do everything I could to be the guy you were talking about. Lucy. What? What? That was my real name. You asked earlier, and it's Lucy. I really like that name. What are you two losers talking about? Oh, nothing. Thought I'd help you guys. Left the weird cat thing to stall. This is business, business. Numbers. Is this working? Yes. Yes. There's bad cop. Oh, Danny boy, the pipes. Okay, wait for my signal. Good luck, Emmett. Lucy. I guess this might be goodbye. I don't care. Guys, let's just call this. See you later, alligator. Who's Lucy? Batman. When we get inside this room, there are going to be audio sensors everywhere. We have to be really, really quiet. Don't worry, Dad. I read your dumb instructions. Stop yelling at me. Let's go. Hi, this is Lord. This is Captain Missy. Would like you to come to his office immediately. Copy that. Thanks. You are welcome, sir. The shield is still up. Will we, man? The Craglizer. You couldn't have found a vent that was closer to the Craggle. Jaha! Nu fattar jag. Det här är Craglizer. You're on the gantry in the Craggle room. Can you move it closer to the Craggle? No problem! And turn off the Craggle's shield. I've got a better idea. We cut the cables holding this thing up and drop it on the bad guys. Give them a nice surprise. You wait here. I'll check ahead. I think that walkway is booby-trapped somehow. Yeah, I got that.